Tjena! Vi ska titta på en staty. Den står här. Ser ni den? En oerhört vacker skulptur, 4 meter hög, som står på en 10 meter hög sockel. Och då är frågan, var ska man stå för att få störst synvinkel till statyn? Det vill säga att se den så bra som möjligt helt enkelt. Det gör man ju när den upptar störst synvinkel, då ser man den bra. Ögonen sätter vi till 2 meter över marken, vilket är lite högt, men man kan ju ändra den siffran om man själv känner för det. Okej, vi ska fundera lite på det. Jag har gjort en annan figur vid sidan av här för att slippa kladda i den fina figuren. Vi ska tänka lite nu. Det bästa är givetvis om man är jättenära här. Då får man ju en oerhört stor synvinkel. Om man är så nära så att om man är supernära så blir det nästan 180 grader. Nu kan vi faktiskt dra en cirkel genom de här 3 punkterna. Där ögat är. Och toppen på statyn och längst ner på statyn. Det går alltid att dra en cirkel genom 3 givna punkter. Och den där kanske blir så någonting. Men stopp och belägg nu. Här uppe. Hur högt är det där? 10 meter sockel och så hälften till. 12 meter. Ögonen var ju 2 meter över marken. Okej. Det betyder alltså att vi måste komma så långt bort här så att cirkeln genom de här 3 punkterna. Oj, det blev ingen cirkel. Nej, men ni hajar. Cirkeln genom de 3 punkterna når ner till ögonhöjd. Varför det då? Jo, därför att här och här. Här och här får man samma vinkel enligt randvinkelsatsen. Men gud vad kul. Okej, då gör vi så här. Vi drar en cirkel genom de 2 punkterna som precis tangerar ögonhöjden. Radien av den cirkeln måste ju förstås vara lika med det avståndet. Det vill säga, vad blir det? 2 meter där. Och så 8 meter, 10 meter va? 10 meter. Det blir inte det här i skala heller. Och så räcker det inte passaren. Aj, aj, aj. Om jag fuskar så funkar det. Så. Överallt på den här cirkelbågen får jag samma vinkel till de här 2 punkterna, enligt randvinkelsatsen. Ju längre bort jag går, desto mindre vinkel blir det. Och ju närmare jag går, desto större vinkel blir det. Men, går jag närmare än så krymper cirkeln och jag hamnar ovanför ögonhöjd. Så, den bästa synvinkeln får man om man står precis här. När cirkeln tangerar ögonhöjden. Då ska vi se, vad har vi för avstånd här? Oj. Där. Jo, vi har en radie där som är 10 meter. Vad har vi då här? Jo, också en radie som är 10 meter. Och det är nu detta avståndet. Därifrån och fram till statyn, fram till dit precis. Vi ska ha. Där har vi 2 meter, halva statyns höjd. Och här har vi vårt sökta avstånd, D. Så. Enligt muntligt resonemang, backa filmen vid behov
blir avståndet d lika med roten ur 10 i kvadrat Pythagoras satser på den här rättvinkliga triangeln minus 2 i kvadrat d lika med roten ur 96 meter. Och det är lite roligt, för ska man lösa den här med analys så blir det betydligt krångligare. Tack för att ni kollade. Hej då!